Välkomna alla till dagens webbinarium som ska handla om yttrandefriheten, Belarus och oss journalister. Jag heter Ingrid Svanfelt och jag är frilansjournalist som har blivit intresserad av Belarus egentligen under det här senaste året. Och nu idag så är det ju beklagligt att det är så superaktuellt med problemen vi har i Belarus och journalisterna där med gårdagens plankapning var Roman Protasevich, en journalist, blev helt enkelt kapad när han skulle komma hem från en resa till Aten, till Vilnius, och blev kapad ur planet så att planet hamnade vända och landa i Minsk. Den här nyhetsrubriken har säkert alla redan följt med, men det gör dagens webbinarium extra aktuellt. Och jag hälsar välkommen till Åsa Olsson som vi ska höra alldeles strax. Gert Lundstedt, Kerstin Kronvall kommer jag att samtala tillsammans med Åsa efter Åsas presentation som ska handla om situationen i Belarus, den akuta situationen som vi nu har för journalister där. Och sen kommer vi att fortsätta och samtala om vad vi journalister här i Finland kan göra och vad vi kan tillsammans Sverige-Finland göra och vad vi kan också lära oss av den här situationen och av journalisterna i Belarus. Jag ska inte snacka så mycket mer om mig själv, men jag har alltså startat ett projekt och den här webbinariet är också del av den kurs som jag har för journaliststudenter på Helsingfors universitet, SOSOCOM. Så vi har som bäst ett samarbete mellan Kulturcentret för Sverige och Finland på Hanaholmen och också SOSOCOM. Och vi har en projektkurs då här tillsammans. Och den här webbinariet är en del också av kursen. Så hej också till alla mina studenter som är med. Men nu så tror jag att jag inte ska prata mera utan ge över ordet till Åsa som får berätta mer om situationen just nu i Belarus och den situation vi har med journalisterna där. Tack så hemskt mycket Ingrid och Hanna Holmen för att jag är inbjuden att tala här. Jag känner mig att det är en stor ära att jag får vara med här. Det här är ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och som jag skulle kunna säga är nästan onödigt aktuellt efter en väldigt dramatisk vecka. Och det ska vi prata mer om. Jag ska börja med att dela min skärm. Det kan också vara lite spännande att se om man får det att funka. Jag ställer en kontrollfråga. Ser ni min slide, Ingrid? Ja, det ser jag och jag glömde en viktig sak och det är att det här ska vara ett interaktivt samtal och jag hoppas att alla som deltar också kan skriva sina frågor i chatten. Vi har Janne som hjälper och som kommer att samla alla frågor så att efter att Åsa har haft sin presentation och vi har haft ett litet samtal så kommer vi att ta upp era frågor, så att var aktiva, ställ frågor, men skriv dem i chatten, då blir det bäst. Så ursäkta, varsågod Åsa. Det var bara bra, det känns bra att man får lov att glömma också lite, då känner jag mig som att jag också kan få lov att göra det. Ja, Åsa Olsson heter jag och varför är jag inbjuden här, tror jag. Jag är journalist, jag bor i Malmö, det är där jag är nu. Och jag har under ungefär 18 år verkat som journalist och en stor del av dem har jag varit fackligt aktiv i Svenska Journalistförbundet. Och det var genom det fackliga engagemanget som mitt intresse för Belarus väcktes. Det väcktes genom att jag var med i en grupp, expertgrupp, europeisk expertgrupp, Freelance Expert Group, där det fanns en representant för det oberoende belarusiska journalistförbundet Belarusian Association of Journalists. Han är och var en väldigt bra representant. Han hade väldigt bra engelska, lätt att kommunicera med och förklarade situationen och problematiken på ett sätt som berörde oss väldigt mycket.
Med tanke på den senaste tidens utveckling så kommer jag inte nämna några namn på belarusiska kollegor, journalister och fackliga aktivister. Jag kommer inte heller visa några bilder av hänsyn till deras säkerhet. Jag är också sedan ett år styrelseledamot i föreningen Östgruppen som jobbar med mänskliga rättigheter framförallt i Belarus och Ryssland. Och Östgruppens ordförande Martin Uggla har det här senaste året medverkat mycket i tv och press och kommenterat situationen i Belarus. Men jag är även ordförande för en liten förening för kvinnliga journalister som heter Tjänstkraftet. Ja, men innan jag fortsätter så ska jag bara stoppa till här. Oberoende journalister i Belarus, vad kan vi i Finland och Sverige lära oss av dem? Och så vill jag bara nämna det här med Belarus. För jag har förstått att i Finland så säger man fortfarande Vitryssland, men i Sverige så är det så att sedan 2019, då var då som svenska UD, utrikesdepartementet, bestämde sig för att byta terminologi, namn på Vitryssland. Och varför gjorde man det? Bella betyder vit, så det är ju egentligen strunt samma. Men det är Rus och Ryssland som är den stora skillnaden. Ryssland är ju det stora landet i öst. Rus är det historiska Kiev, medeltida Kievriket som också kallas Rutenien. Och Belarus vill se sina rötter i det historiska riket Rus, inte i Ryssland. Sen Ryssland tog ju sitt namn från Rus. Så. Men Vitryssland signalerar ju att man är en del av Ryssland på något sätt, vilket man ju inte är. Det kan vara en fråga som kan vara oväntat kontroversiell. Det kanske vi kommer tillbaka till. Jag tycker det alltid det är bra att börja i den här bilden. Det är alltså Reporter utan gränsers World Free Press Freedom Index. Och det här är årets bild från 2021. Vi har den europeiska, eller jag har kartan här med olika färger. Jag har gjort en pil och den pekar på Belarus på plats 158. Och hela den här listan omfattar 180 länder. Hamnar man då på plats 158 så är man bland de länder med lägst pressfrihet i hela världen. Och man är det land med lägst pressfrihet i Europa. Då skulle man ju kunna tro att det är någonting som har hänt på sista tiden med de här protesterna som startade, de mer omfattande protesterna som startade i augusti 2020. Men så är inte fallet. Under många år så har Belarus haft denna placering som det land i Europa med lägst pressfrihet. Alltså så sent som 2020 och 2019 så låg man på plats 153. Längst ner i botten, bara för att vi ska allmänbilda oss lite, så hittar vi Eritrea, Nordkorea och Kina. Och vi kan väl också njuta av toppen lite, för där hittar vi då Norge, Finland, Sverige och Danmark. Det är vi som är lite nästan vita eller ljust gula. Ja, det är alltså ett land med den lägsta pressfriheten i Europa som gränsar till EU. Det känns väl djupt problematiskt. Jag brukar säga ibland att om det inte finns något annat skäl att ägna sig åt Belarus, så skulle man kunna ägna sig åt Belarus och situationen där, därför att det faktiskt gränsar till vår gemensamma gräns i EU. Och det är också någonting som har gjort mig förvånad sen 2014 när jag var i Belarus första gången och fick upp ögonen för situationen i Belarus. Hur lågt intresse det har funnits för Belarus i medier och jag måste också säga hos många politiker. Inte alla och inte hos alla journalister, men den stora allmänheten och den stora majoriteten av politiker och journalister har varit ganska ointresserade av detta. Okej, varför hamnar man så långt ner då? Då ska vi titta lite här. Vi ska läsa de här orden från pressfrihetsindex 2021. Börja med att läsa vad det står nu. Belarus is the most dangerous country in Europe for media personnel. Belarus är det farligaste landet i Europa för mediearbetare. Okej, varför? They, alltså critical journalists and bloggers, were already harassed by the authorities, fined and forced into exile, but they had not previously been persecuted on this scale. Alltså redan tidigare har kritiska journalister och bloggare
trakasserats av myndigheter. De har bötföljts, de har tvingats i exil, men före 2021 har de inte blivit förföljda och trakasserade i den här stora omfattningen. Och så det här sista som är lite talande för de belarusiska kollegorna. Despite the risks and the increase in propaganda in the state media, courageous journalists continue to cover the developments. Trots riskerna och den ökade propagandan i statlig media fortsätter modiga journalister att rapportera om utvecklingen. Okej, vad är det som har gjort att det var farligt redan tidigare? Och det här blir lite tekniskt, men det är också en viktig del för att förstå hur situationen i Belarus är. Det är nämligen så att i konstitutionen, den belarusiska konstitutionen, så finns det yttrande- och pressfrihet. Bra, då skulle man kunna vara nöjd med det och så skulle vi kunna stänga ner det här seminariet och gå och fika. Men så är det inte, därför att i en diktatur så är man ju så uppfinningsrik. Så att om man har en konstitution med pressfrihet och inte vill ha det, då kan man göra tillägg. Eller man har i alla fall gjort det. Man borde inte kunna göra det. Man har gjort en lag som heter Law on Mass Media. Och i artikel 1 så definierar man vem som är journalist. Och då har man definierat det som att den är journalist som är anställd av ett massmedium eller ett utländskt massmedium. Och eftersom man då måste vara anställd innebär det att många frilansjournalister inte anses vara icke-journalister. En frilans är ju inte anställd. Det ligger i frilansjournalistens sätt att arbeta. Och då en frilansjournalist med uppdrag för utländsk massmedium är inte anställd. De har oftast inget kontrakt då. Och om de inte är journalister enligt denna massmedialag så kan de inte få akkreditering, pressakkreditering från den belarusiska Ministry of Foreign Affairs. Och här kommer liksom själva kärnan. Det är olagligt i den belarusiska lagen att ägna sig åt journalistiska aktiviteter för ett utländskt massmedium utan akkreditering. Så det är alltså olagligt att leverera journalistiskt material utan en akkreditering, och man kan inte få en akkreditering för man godkänns inte som journalist för man inte är anställd. Utan den här pressakkrediteringen möter man och mötte då sen långt tidigare. Det är alltså inget nytt problem. Journalister, frilansar, som de flesta oberoende journalister är, en rad problem när det gäller säkerhet men också tillgång till information. Något som inte är helt självklart för, i alla fall, det var inte självklart för mig som lever i en demokrati. Jag trodde att det då enbart var farligt att skriva om kontroversiella ämnen. Men även tidigare kunde det vara farligt att skriva då om till synes harmlösa saker som musik eller sport. Det är ju inte all musik eller sport harmlös, men ni förstår vad jag menar. Det var själva faktumet att man skrev utan denna akkreditering som gjorde att man då kunde bli bötfälld. Mm. Och det har ju då inte blivit bättre, om man säger så. Vi tittar här, jag har gått till baj.bi, och det är en sida som ni kan med fördel besöka själva. Baj, det är Belarusian Association of Journalists. Och de har sedan flera år så kategoriserat dem och samlar information om alla övergrepp mot journalister som görs i Belarus. Vi kan bara se här nere, 2021, 109 rapporterade övergrepp mot journalister och 2020 540 övergrepp mot journalister. Ja, vad kan ett övergrepp då vara? Det kan vara böter. Det kan vara att man grips och anhålls och hålls kvar ifrån timmar till dagar. Det kan vara våld. Och det kan även vara dödligt våld. Det kan vara andra trakasserier som inkräktar på ens privatliv. Man kan också scrolla på den här listan om ni går in där och så kan ni se namnen. När den här incidenten eller vad vi ska kalla det har skett. Och vem som är drabbad, datum, och om det är böter, så kan man också se beloppen på hur mycket den personen har fått i böter. Jätteviktigt jobb som Bash gör i detta, att rapportera och dokumentera det här. Jag går vidare, tänker jag. Nej, förlåt, jag går tillbaka ett steg. Jag var lite snabb här.
Jag vill bara stanna ett tag det här med böterna. Det kanske inte låter så farligt att få en bot, men det är så här att vissa av de här journalisterna, de blir bötfällda gång på gång på gång på gång på gång. Och sist jag kollade så den som hade rekordet i flest böter, den personen hade då, tror jag, 35 böter i 35 olika tillfällen under några år. Och varje bot är då ungefär på 300-400 euro, vilket motsvarar en månadslön. Naturligtvis blir det en ekonomisk press, men det är också en psykisk press att bli kallad till rättegång. Rättegångar som absolut inte har någonting med en rättegång så som vi tycker att det ska vara. Det är inga rättvisa rättegångar, utan det är spel för galleriet. Man vet att man kommer bli dömd till detta. Jag bara göra en liten reflektion också. När jag jämför 2014 till 2020, jag har varit där minst en gång om året under den här tiden. Jag ser att journalister under den här tiden, eller jag tycker mig se att journalister under den här tiden, och då tänker jag redan före de mer massiva protesterna augusti 2020, att de blev mer försiktiga. Inte ovanligt om man satt och pratade med en journalist, att helt plötsligt så reste sig journalisten och gick iväg med sin mobil och la i ett annat rum. Och lite ursäktande att man vet aldrig vem som kan höra, vad som finns i mobilen, avlyssningen. Första gången blev jag ganska ställd. Sen blir man, lär man sig. Och det är så man gör. Man tänker på var är mobilen när man pratar. Nu ska vi gå vidare. Ja, den senaste veckan i Belarus. Det var ju en vecka som var lite mer obehaglig än man kunde förvänta sig. Det började, eller en viktig sak som hände, det var det tisdagen den 18 maj på den oberoende mediekanalen Tutbay, TUT.by, tystades. Internet blockades. Det skedde husrannsakan hos personal. Flera journalister greps. Och det är fortfarande 11 av dem från Tutbay som sitter fängslade. Utöver det så sitter det är sammanlagt, om jag är helt uppdaterad, 27 journalister som sitter i fängelse just nu i Belarus. Jag ska försöka att inte prata så snabbt. Jag fick en liten så här, gud vad jag pratar snabbt. Det är så mycket jag vill säga. Ja, sen kommer då torsdagen den 21 maj. Då ser jag bland journalister och vänner som delar nyheten att Vitaly Ashurak, han är 50 år, han var politisk fånge, demokratiaktivist, dog i fängelse. Han var alltså inte journalist, han var demokratiaktivist. Han klassificerades som politisk fånge och rapporterade bland annat om att politiska fångar i fängelse tvingades bära en slags gul etikett eller markering som vi får andra associationer av. Han hade skrivit strax innan han dog att jag är säker på att jag kommer bli fri under 2021. Han var dömd till 5 års fängelse. Det var tyst från honom i de sista 2 veckorna och sen rapporterades det i torsdags att han dog. Den här bilden på honom, jag vet inte riktigt varför, men den berörde mig väldigt starkt. Att det är någonting med hans blick, hans hållning. Han ser på mig, han ser på oss och han har sån styrka. Men idag så är han död. Det berörde mig väldigt starkt. Och då tänkte man att nu är väl den här veckan slut. Men det var den inte när det gällde händelser från Belarus. För igår, ungefär vid lunchtid, jag ska precis ha ett samtal med en belarusisk journalist i exil som är väldigt chockad. För då har den journalisten precis fått nyheten om att ett plan tvingades ner över belarusiskt luftrum och att den oppositionella bloggaren Raman Pratasevich, 26 år, greps. Raman Pratasevich var en av grundarna, eller är en av grundarna, av den oberoende telegramkanalen Nexta. Han är stämplad då som, eller misstänkt för brottet terrorism, ett brott som i Belarus kan leda till dödsstraff. Belarus är ju ett av de länderna som har kvar dödsstraff som straff. Så han kan alltså riskera dödsstraff. Och det är också en sån här bild när man ser den här killen, en medieentreprenör skulle vi kanske kalla honom här i Sverige och i Finland.
och vad som väntar honom. Hans flickvän, om jag har förstått också, blev också tagen av planet och vet inte riktigt var hon är. Det här är ju någonting som påverkar på så många olika plan, men jag tänkte det här samtalet jag hade med den belarusiska journalisten som är i exil, som nu tänker på hur vågar jag flyga? Hur vågar jag flyga till andra länder? Hur vågar jag flyga dit jag hade tänkt att flyga för att återse min familj, åtminstone för några dagar? För det är i stort sett omöjligt att säkerställa vilket luftrum man flyger över innan man flyger. Vi hoppas ju att vi ska se starka och konstruktiva reaktioner från omvärlden på detta. Vi tar några röster från Belarus, från journalister och demokratiaktivister. De här två, man vaknar på morgonen och vet inte hur dagen ska sluta, men jag är fri för tillfället och bara det är ju bra. Det är den andan som jag har hört rätt mycket av tidigare. Jag tar det andra också innan jag kommenterar det. Vårt liv är inte särskilt muntert, men på något sätt lyckas vi kämpa på och förtvivlas inte. De här två citaten är från två journalister som är kvar i Belarus. Jag ska också tillägga att de yttrades före Raman Prasejevic och planet, händelsen med planet. Jag vet inte hur de hade sagt idag. Det här tredje, jag lämnade Belarus för några månader sedan när jag började få panikångestattacker för första gången i mitt liv. Och då har jag ändå varit mycket utsatt. Det är från en belarusisk journalist som är i exil. Inte samma som jag pratade med igår. Men en annan ung, nu ska jag kategorisera som vanligtvis en ung, glad, tuff journalist som jag har träffat i Belarus förut, men som nu då har panikångestattacker under personens exiltid, har hälsoproblemen blivit värre. Personen undrar naturligtvis, hur ska jag försörja mig? Hur länge blir jag borta från mitt land? Och så vidare. Och så att personen saknar sin familj då. Det sista citatet här som jag har, den närmaste framtiden ser dyster ut eftersom regimen trampar på allt som rör sig och krossar det. Det är från en person som är en människorättsaktivist. Och den här personen intervjuade jag i slutet av 2019 och då hade den här personen en helt annan framtidstro. Sen greps personen i samband med demonstrationer mot makten. Satt fängslad 2 månader i belarusiskt fängelse. Bara så väldigt kort. Att vara fängslad i belarusiskt fängelse innebar för den här personens del bland annat att dela cell med 11 andra. Väggar klädda med mögel. Väldigt fuktigt. Toaletten är ett hål i det här cellgolvet utan möjlighet att stänga en dörr. Utan att kunna spola ordentligt. Man duschar en gång i veckan i kallt vatten, ja, och så vidare. Och personen konstaterar när personen blev släppt att hen ändå bara var med om något light. Och nu säger personen då att den närmsta framtiden ser dyster ut eftersom regimen trampar på allt som rör sig och krossar det. Personen har alltså gått från att ha, som jag ser det, en framtidstro till att se mycket, mycket mer svart på framtiden. Ja. Visa den här kartan. Och här vill jag betona att färgerna den här gången inte har med pressfrihet att göra. Det är inte så att Sverige och Ryssland har samma pressfrihet. Det är en vanlig karta. Där vi bara har olika färger för att kunna skilja på länderna. Jag har med kartan för att visa avstånden. Det var bara lite som en allmänbildning. Helsingfors, Minsk. 710 kilometer, Stockholm Minsk 840 kilometer, Malmö Helsingfors 867 kilometer. De här avstånden har ju naturligtvis varit lika långa eller korta under en längre tid. Men intresset för Belarus som vi kan konstatera ligger närmare än Malmö gör till exempel till Helsingfors har varit väldigt, väldigt litet. Vi har... När man har rapporterat från Belarus så har det varit väldigt begränsat till just att nämna diktaturen. Det är klart att man måste rapportera om att Belarus är en diktatur. Men man har gjort Belarus till ett väldigt ensidigt land. Vi vet generellt sett inte om jag talar
som generaliserande, så vet vi inte mycket om belarusisk kultur eller mat eller musik eller folklor eller natur. Vi har fått en väldigt ensidig bild av Belarus, vilket också gör att intresset för Belarus, det blir liksom en negativ spiral. Kan vi rapportera om diktaturer och prata om annat också än att det är en diktatur? Har belarusisk folk, trots att de lever under en diktatur, något annat liv också? Och jag tänker att om man hade kunnat liksom läsa och rapportera om det, så hade man fått en annan bild, en annan känsla för belarusierna, belarusiska folket, kulturen och så. Gudarna ska veta att jag har försökt att sälja in journalistik som handlar om någonting annat, och det är många med mig. Och det här gäller ju inte bara Belarus. Vi som är journalister här vet ju då hur svårt det är att sälja in journalistik om det som inte precis är i fokus för medias uppmärksamhet. Och jag är säker på att ni som är politiker och människorättsaktivister, eller ni som är med och lyssnar, märker det också i ert arbete, att vi har en ganska litet spann för vilka ämnen som är relevanta och intressanta. Och riktigt hur det bestäms, det kanske vi kan prata om senare. Jag vet inte alltid själv riktigt hur det görs. Det här problemen som finns i Belarus har ju, alltså Belarus har ju varit en diktatur sedan 1995. Det är det jag menar. Alltså det har varit samma avstånd sedan 1995, det kan jag lova er. Det lever inte längre eller närmare till Belarus. Och det har varit så många manipulerade val. Bland annat de här, kanske när Lukashenko kom ju till makten genom ett demokratiskt val, men redan 1995 så gjorde han ändringar i konstitutionen, och redan de valen ifrågasattes ju, eller man kunde bevisa att de var manipulerade. Och jag kan bara säga att det finns så många olika sätt att manipulera ett val som jag inte var medveten om förrän jag började engagera mig i Belarus. Och vi kan prata om det om ni vill veta, och sätt att manipulera val, men jag går vidare. Vad kan vi lära oss av Belarus? Jag läser de här frågorna lite snabbt och någon ska jag gå in i. Men den första, vad händer när, jag har missat ett ord, när man låter en diktator hållas? Förlåt att jag skrev fel där. Vad händer när man låter en diktator hållas? Jag låter den hänga i luften. Vad händer när vi får en ensidig mediebild av ett land? Det har varit inne på redan. Vem ska bestämma vem som är journalist? Och det är kanske mer en journalistfråga. Jag vet att Gert och jag, som till exempel har jobbat mycket fackligt ihop, våra fackförbund, tror jag, både i Sverige och Finland ibland kommer in på det här att det ska finnas någon certifiering eller legitimering. Men vem ska bestämma vem som är journalist? Och vi kan i alla fall säga att när staten bestämmer det, så blir det lätt farligt. Det här, vad är en demokrati? Det är någonting som vi måste också tänka lite på, för att när vi pratar med demokratiaktivister i andra länder, eller när vi pratar med journalister om att vi måste ha en fri press, för det är det viktigt för demokrati, så har jag tyvärr upptäckt att när vi pratar om demokrati så är det inte säkert att vi menar samma sak. Och efter ett möte med belarusiska journalister så fick jag en liten dipp en gång, utan att gå in på för mycket detaljer, för jag tyckte att de uttryckte xenofoba, islamofobiska åsikter. Inte alla naturligtvis. Men de är ju precis som vi offer för mediebilden. Och demokrati, när jag går tillbaka och tittar på vad det är. Demokrati, det är människors lika värde. Och det tycker jag vi pratar för lite om. Vi pratar mycket om pressfrihet, vi pratar om fria val. Men det är mer hur vi administrerar demokratin. Men demokratins själva kärna, den tycker jag vi ska prata mer om. Jag hoppar över hur arbetar vi med organisering, för tiden går iväg, försvinner. Sen tänker jag också att vi ska prata om vad vi kan om säkerhet. Vi journalister i Sverige och Finland, och säkert andra länder som är uppvuxna och verkar i demokratier, vi kan vara naiva. Jag tror, jag märker det till exempel, det finns stödsystem för journalister som skulle vara direkt farliga för dem att använda nu, därför att de är uppbyggda på ett sätt som att de skulle bara funka i en demokrati, så säger jag utan att avslöja för mycket. Och sen, hur stöttar vi de som kämpar för demokrati? Ibland så tror man att man måste göra så stora saker. Ska vi stötta
de som kämpar nu i Belarus, så måste vi liksom på något sätt ha med oss Stefan Löfven och alltså vi måste ha höjderna här. Och vi vet, ser inte vad vi kan göra. Då är det viktigt att komma ihåg att oavsett vilken kamp man för, så är det absolut viktigaste att känna att man inte är ensam. Och jag vet, och jag har hälsningar från de belarusiska journalisterna som säger, det som vi behöver nu, det är framförallt solidaritet. Och den kan yttra sig faktiskt på så enkelt sätt som att höra av sig och fråga, hur mår du? Vi ser dig, vi hör dig. Naturligtvis så hoppas jag att vi ska göra någonting mer än det. Men det här lilla, det kan också vara någonting som vi faktiskt alla kan bidra med. Ja, det var mina 20 minuter som blev 26 minuter. Och jag vet att jag ber gärna om ursäkt. Man har visst att det här kunde hända. Och då har jag ändå pratat så snabbt. Så jag hoppas att ni har kunnat höra vad jag säger. Tack så mycket. Tusen tack, Åsa. Det var en väldigt fin genomgång tyckte jag. Och jag lärde mig mycket nytt. Nu ska vi gå över egentligen till vårt samtal som ska fortsätta och ta vid där var Åsa slutade. Och nu ska jag påminna er om att alla ni som är med, vi vill jättegärna ha era frågor och kysymyksiä voi myös laittaa suomeksi chattiin. You can also put your questions in English in the chat. Så svenska, finska, engelska, allt går bra i chatten. Och jag kanske går ännu vidare och välkomnar de nya som kanske har droppat in när Åsa börjar och berätta att jag själv då alltså är Ingrid Svanfeldt som är en frilansjournalist och det här är ett webbinarium som är en del också av en kurs som vi har för studenter på Svenska Social- och Kommunalhögskolan. Så det här är ett samarbete mellan Kulturfonden för Sverige och Finland och SOSOCOM. Och Kulturfonden för Sverige och Finland har också understött det projekt som jag håller på med som handlar om yttrandefrihet där vi försöka skapa ett rollspel var man kan försöka spela de här oberoende journalisternas och situationer ur deras liv. Och det ska vi testa med studenterna nu på torsdagen. Men nu så ska jag hälsa hjärtligt välkommen Kerstin och Gert. Och Kerstin finns just nu i Ukraina. Vill du berätta lite om dig själv först, Kerstin? Bara med. Jag heter alltså Kerstin Kronvall och jag har jobbat väldigt länge på Yle Radio i Finland och varit frilansjournalist sedan början av 2018. Och jag har besökt Belarus regelbundet sedan hösten 2000. Alltså det blir 21 år i höst sedan jag första gången åkte dit och sedan dess har jag regelbundet varit där och haft mycket kontakt med olika människor. Men det kan jag ju säga om min kontakt med Belarus att jag har journalistkontakter där men jag har aldrig som journalist i något land varit särskilt intresserad av att uttryckligen umgås med journalister. För mig har det alltid varit oerhört viktigt att söka upp människor i olika situationer, i byar, på kontor, i butiker, hos frisörer, hos skatteinspektionen, var som helst. Men jag har försökt bredda den här bilden av varje land jag har jobbat i på det sättet genom att faktiskt söka upp människor som står för olika synvinklar på livet. Tack Kerstin. Gert, vill du presentera dig själv kort och din anknytning kanske till Belarus? Absolut. Tack först för att jag är inbjuden att vara med i det här seminariet. Stort tack för det. Jag heter Gert Lundstedt och finns i Stockholm och jag är en del av Journalistförbundet här i Sverige. Jag sitter i förbundsstyrelsen. Jag är också ordförande för Frilans Riks, frilansarna inom Journalistförbundet. 1750 stycken är vi ungefär. Och jag är också ordförande för Yrkesetiska nämnden som är en del av Journalistförbundet.
Jag är skrivande journalist och jag är radiojournalist och jag har ingen direkt erfarenhet av Belarus. Alltså jag har inte varit i Belarus, men tack vare Åsa för några år sedan så hade vi ett Nordic Freelance i Malmö. Och då hade vi journalister från Belarus inbjudna och vi gjorde ett stöduttalande för dem då också. Men de berättade om situationen där då för några år sedan. Och då har vi hört om hur det har förändrats tyvärr i en negativ riktning. Ja, jag stannar där. Tack så mycket, Gert. Nu skulle jag kanske vilja ta vid där var Åsa sluta. Vad kan vi lära oss av den här situationen som är just nu i Belarus? Vill Kerstin svara vad du tycker att vi kan lära oss, eller vad känner du just nu? Nu har du mikrofonen avstängd. Du har tillgång till min mikrofon, jag trodde du öppnade den. Okej. Ja, alltså det beror på väldigt mycket på vem vi ska lära oss och vad vi ska lära oss av och vem som ska lära sig. Att jag har inte på det sättet någon sån här klar bild nu av vad du egentligen är ute efter. Men det som ju är uppenbart är att när ett land så här snabbt försämras, för att min uppfattning om Belarus och yttrandefrihet, pressfriheten där, så är den att den var oerhört, oerhört dålig i den här situationen. Sen blev den en aning bättre. Och kanske för en sån där 6-7 år sedan så var det så där att man nästan kunde tänka sig att småningom så föds det en mera självständig journalistik som kan få till och med lite publicitet. Och den här webbresursen .bu som nu stängdes ner, så var ju en av de här resurserna som började arbeta och kunde sprida information och kunde göra det via nätet. Och nu har då sen situationen blivit alldeles oerhört mycket sämre. Så om vi ska lära oss någonting i våra egna länder, så är det väl det att det finns ingenting som är självklart. Man måste alltid vara på sin vakt och alltid faktiskt bemöda sig om att kämpa för pressfrihet också i länder som idag är helt fine, där allting verkar löpa väldigt bra. Sen det andra som är viktigt att lära sig, så är det som Åsa också var inne på när du talade om personer och inte nämnde namn, är det att vi måste skydda våra kollegor, men i ännu högre grad så måste vi som journalister, när vi jobbar i länder som Belarus eller också här i Ukraina eller i Ryssland eller var som helst, alltid vara medvetna om att vi är på besök, vi kommer dit, vi gör våra intervjuer, vi träffar människor, vi diskuterar. De kanske öppnar sig för oss och berättar saker som är viktiga för dem och som är smärtsamma i deras liv. Och när vi åker hem och säger hej då, ha det så bra, så är det verkligen ingen garanti för att de har det bra. Och vi med våra besök och våra träffar och våra försök att förstå vad som pågår, kanske utsätter dem för risker. Och det här är viktigt, att vi inte bara kommer dit och berättar att vi vill göra intervjuer och vi kommer att visa det här i Finland på TV. Jag till exempel som TV-journalist utsätter ju människor för att måste visa sina ansikten också. Och det här, och glömmer att säga att okej, jag kommer att göra en TV-intervju med dig. Jag kommer att skriva om dig på vår webbplats. Var medveten om att makthavarna här hemma efteråt kommer att kunna se det här, höra vad du säger, veta att det är du som har sagt det här och eventuellt gripa dig. Och det här vill ju ingen journalist säga, för att det betyder ju att det blir ännu svårare än vad det redan är nu att få intervjuer. Så det här ansvaret som vi som journalister har, så det kan jag inte nog betona. Tack Kerstin. Gert? Ja, jag skulle vilja ta vidare. Åsa visar den här, tycker jag, väldigt pedagogiska bilden, kartan där, hur nära det är, hur nära Belarus är Sverige och Finland. Och att det, vi inte ska glömma att det som händer där nu kan ju te sig väldigt fjärran, och det är det ju också med plan som tas ner och journalister som plockas av plan och hotas av dödsstraff och likaså den här demokratikämpen som dör i fängelse i veckan.
Det händer inte här. Nej, det gör det inte. Det händer inte i övriga Europa heller. Men det är väldigt nära och vi har också det ännu närmare håll. Det vill säga vi tillhör EU och där finns Polen, där finns Ungern, där finns Slovenien som blir ordförandeland. Där pressfrihet och yttrandefrihet är hårt tillbakatryckt. Och det är någonting vi ska tänka på väldigt mycket. Och därför är det väldigt viktigt att följa vad som händer i Belarus och ha kontakter med Belarus. Av det skälet, men också sen förstås för att, som Åsa också sa, stötta de här journalisterna. Jag kan nämna då att vi bara så sent som för några månader sedan, du tänkte höra om det Åsa, just därför får du ta upp vad man kan nämna. Vi gjorde så i förbundsstyrelsen att vi skrev ett brev till fängslade journalister i Belarus och skickade dem. Och just att det var väldigt uppskattat, för det tror jag hur den är, att det är uppskattat att känna att det finns andra som ser oss där ute, glöm oss inte. Det tror jag är väldigt viktigt. Men jag tänkte höra med dig också. Är det fara att göra en sån sak? För vi gjorde ju då att vi skickade de här breven. Vi tog en bild med hela förbundsstyrelsen och höll upp de här breven. Jag vet inte var adresserna kom ifrån. Men vi fick adresser och namn på journalister som var fängslade. Ska jag svara Ingrid eller? Ja. Nej. Vad som är bra om man undrar är det här farligt, så kan man alltid vända sig och fråga någon som vet. Jag ska inte säga att jag alltid vet, men man kan till exempel höra av sig till Östgruppen som är väldigt kunniga. Man ska tänka på vad man skriver. Man ska inte skriva liksom politiska slagord i det, utan man kan skriva och berätta om hur man har det, att våren har kommit eller vad det är, och att vi tänker på dig och att vi hoppas att vi ses någon gång ungefär. Undvika liksom politik i de där. Sen är det ju också svårt att veta liksom det andra har inte varit farligt, åtminstone bakåt. Framåt så vet vi ju inte. Vi trodde kanske inte att det var farligt att sitta på ett plan från Aten till Litauen heller. Men det är i alla fall de signaler vi har haft förut. Jag tänkte på en sak, om jag får säga en sak som ta upp en sak som, eller följa vidare vid det Kerstin sa. Det här att du upplevde eller trodde att det var en bättre situation för journalisterna och media i Belarus. Jag kan säga så här att jag har fått det beskrivet och förklarat för mig att den pressfriheten har varit cyklisk. När det har varit längre från presidentval så har man gett journalisterna mer frihet. Men om man ser på det över tid så har det inte varit någon förbättring. Det har varit tillfälliga lättnader. Och de här tillfälliga lättnaderna skulle man kunna tänka sig ha varit en del i att komma undan de ekonomiska sanktionerna och politiska sanktionerna som EU satt upp mot Belarus. Det är en kritik som kommer från bland annat Östgruppen då, att man har infört sanktioner. Det har hänt någon lättnad, om vi ska säga till synes lättnad, eller man låter eller någon av de här oberoende mediekanalerna verka. Man tar bort sanktionerna därför, men i sak har ingenting förbättrats. Och det är en kritik som vi också har hört från Belarusian Association of Journalists. De här lättnaderna har aldrig åtföljts av förändringar i lagen. Lagen har varit så här, alltså den här massmedialagen har varit så. Så att pressfriheten har varit cyklisk, men i praktiken så har lagen varit lika hämmande för journalistiken under en lång tid. Men det har varit lite lätt att luras av de här mer tillfälliga lättnaderna. Då ska jag gå vidare och ta tag i den här demokratifrågan. Nämligen, jag fascineras också liksom Åsa av det att jag tycker att vi ser tyvärr i vårt samhälle problem med vår demokrati och att vi borde på något vis jobba för vår demokrati. Och egentligen var det de här tankarna när jag då efter det här presidentvalet i Belarus i augusti 2020 så pratade jag då med min kompis Alina Belskaya, för det var jag inte egentligen alls insatt i Belarus på det viset, men då startar vi upp ett sånt här onsdagsmöte, och det är egentligen därför jag är här idag, för att vi har träffats med oberoende journalister varje onsdag nu då i nästan ett års tid, och då har jag lärt känna den här situationen bättre. Och
men i bakhuvud hela tiden har jag också haft det där om att vi har vissa problem i vår demokrati också här i Finland, känner jag av det. Och sen då hade jag nu min lilla idé om att försöka lära ut det här genom att man kanske skulle kunna känna genom ett rollspel hur det känns att leva i en diktatur då, när man är alltså så långt från en demokrati som man bara kan vara, som det som nu är i Belarus. Så jag har på något vis hopp om att mina studenter kanske skulle kunna lära sig någonting om demokrati genom att hoppa till den andra ytterligheten av en diktatur. Men det här vet jag ju inte ännu, vi ska testa på torsdag. Men vad tycker ni andra här om den här stora frågan om att demokrati, hotas vår yttrandefrihet, hotas vår demokrati idag av något, vissa krafter? Vill någon, vem vill svara först? Kerstin? Ja, alltså, jo, hotas, eller vår demokrati hotas av att vår yttrandefrihet är så enorm. Det är nämligen, som jag ser som stora hot mot demokratin, är alla de falska nyheter som sprids nu också i Finland. Sverige känner jag inte till, men i Finland så är det ju minsann ingen ovanlighet att det sprids verkligt mycket, fullständig smörja. Och det får ganska stor spridning, särskilt förstås i sociala medier. Och eftersom nästan alla människor nu för tiden är med i något socialt medium, så når väldigt många människor det här fullständiga struntprat. Det må ju sen gälla rapportering om Belarus eller Ryssland eller Ukraina, där man åtminstone som journalist, om man skriver någonting i Twitter till exempel, som jag är aktiv i, så får man direkt, finns det liksom en sån här armé av troll som kommer in och kommer med de mest absurda påståenden. Sen gäller det till exempel coronaepidemin och rapporteringen om den. Det har ju kommit hur mycket fullständiga lögner som sprids just nu. Och där tycker jag att jag märker att det är många äldre människor som tar till sig och börjar tro på det som finns på nätet, som kanske har en sån här uppfattning om att det som man kan läsa någonstans som någon annan har skrivit, så det är säkert sant. Så att det finns många sådana saker som påverkar vår demokrati. Och sen så måste vi hela tiden komma ihåg att också våra val påverkas av rysk inblandning. Även om den inte är så tydlig här hos oss, så är det i alla fall så att det finns krafter i Finland som finansieras av Ryssland för att förändra den finländska politiken och föra oss längre bort från EU, som Ryssland då inte vill ha som en partner, utan Ryssland vill hålla partnerskap med enskilda EU-länder och inte med unionen som sådan. Så Ryssland gör väldigt mycket för att sprida splittring och sprida förvirring i samhället. Så det gäller nog att vara väldigt alert. Gert? Jag kan bara instämma med Kerstin, givetvis. Det där är ju en jättefråga som bara växer, och det är ju att det också finns sån snabb spridning av saker genom internet. Och det kan man ju koppla till hot och hat också, som är en väldigt stor fråga som man måste förstås jobba mer med. Den är en svårhanterbar, och där det här också gör att man hotar journalister, man hotar många olika, inte bara journalister, men om vi tar journalister så måste man på något sätt tackla det problemet att det är vanligt, allt för vanligt, att journalister hotas och trakasseras och hatas i sociala medier, som man kan koppla till också att man har en självcensur när man blir hotad och hatad. Framförallt inom frilansjournalister, där man har inte en redaktion heller som kan backa upp en, så vet jag ju att det här är ett svårt problem. Men även redaktionen kan vi misstänka kanske självcensurerar sig när de här hoten blir allt för stora. Därför är det viktigt, för det är viktigt att visa också vad som kan göras. Jag tror att det här är en fråga som där vi kan vinna terräng. Alice Petrén, som är reporter på Sveriges Radio, det var en dom bara här om veckan där en person som hade hotat henne blev dömd då för detta. Och det är viktigt att polisen får större möjlighet att beivra de här brotten. Och det finns en utredning som ska presenteras i november här i Sverige
där man just, man la en förslag för något år sedan, ett år sedan tror jag var, om att skydda blåljuspersonal, ambulans för brandkår och sånt, polis är bättre. Och då var det meningen också att journalister skulle inberäknas där, men man lyfte ut dem, gjorde en ny utredning. Och här kommer det i bästa fall komma då en lagstiftning som gör att man bättre kan komma åt detta. För att idag finns inget lagrum som säger att när det är hot mot journalister, att man kan rikta det mot också, polisen kan ta upp det för att det är hot mot journalister och därmed också hot mot demokratin. Så det, där tror jag det kan göras mycket och det är mycket på gång som är ett viktigt arbete, ett viktigt politiskt arbete och ett rättsligt arbete. Och här kan säkert Sverige och Finland också, fackförbunden, samarbeta. Jag kan kanske, absolut, för de som inte känner mig säga att jag också har varit aktiv i journalistförbundet och sitter också med i Finlands journalistförbunds fullmäktige för tillfället. Åsa, vill du kort också svara på den här frågan med det här hotet mot vår yttrandefrihet, vår demokrati just nu? Ja. Ibland så går ju utvecklingen så otroligt snabbt. En liten tillbakablick. 2014 när jag var första gången i Belarus så träffade vi The Belarusian Association of Journalists. Och då pratade vi om, vi var journalister från flera europeiska länder. Och då pratade vi, jag minns att jag sa att folk i Sverige kan inte se skillnad, så är det, mellan journalistik och reklam. Eller ungefär så, content som man då sa. Och i Belarus sa man att man kan, här i Belarus kan folk inte se skillnad mellan journalistik och propaganda. Och ingen av oss, det här är bara 2014, det är inte så förtvivlat länge sedan. Idag skulle nog vi båda två använt det här som falska nyheter, som Kerstin sa. På den, bara för 6 år sedan, så var inte falska nyheter någonting som jag i alla fall var medveten om på det sättet. Så jag är helt enig med Kerstin och de här falska nyheterna, hur de sprids, och också varit med om så här trollarméer som har agerat väldigt snabbt. Och det var just när jag har skrivit någon kommentar om Belarus då. Jag hade en tanke där bara att lite så bars då, som för den här statistiken över trakasserier eller repressions mot journalister. Skulle våra journalistförbund kunna göra liksom också kanske någon slags halvofficiell statistik över alla hot och hat, men anonymiserat kanske. Bara så, göra en logga. Journalist hota. Alltså det är inte riktigt jämförbart, men för att man ska se mängden. Det var en tanke som jag tror Ingrid och jag fick lite när vi pratade tidigare om det. Gert. Ja, det är en bra idé, och jag tror framförallt också som uppe, det finns ju en utbredd känsla bland journalister i Sverige att det är ingen mening med att polisanmäla till när man blir hotad eller hatad. Men det skulle jag vilja säga, det är det jätteviktigt, för det blir ju ändå en statistik som vi kan använda oss av på andra sätt, även om det inte... Om åklagaren lägger ner en förundersökning. Så det är viktigt att man anmäler sådana här brott så att det blir synligt hur vanligt det är, för det är alldeles för vanligt alltså. Kerstin, vill du kanske också dela om de upplevelser du har som frilansjournalist, vad du har fått uppleva när det gäller just trakasserier? Jag vet inte om jag ska säga det som frilansjournalist eller som journalist överhuvudtaget, för att jag har jobbat så himla länge. Men jag tänkte säga det att ännu fortsätta lite på falska nyheter och på det här med att journalistiken så där som helhet på något sätt har blivit, den har degraderats. Och jag märker det att tidigare, jag har ju då under hemskt, hemskt, hemskt många år jobbat som resande journalist, jag har rest omkring. Och i olika länder. Och förr var det mer så här att man blev välkomnad och folk tyckte att det var jättetrevligt att träffa en journalist. Men numera, särskilt i Ryssland men också i Belarus och i Ukraina, så är det ofta så att de är misstänksamma. Och människor vill inte svara. Och de säger att hur kommer ni att förändra de här intervjuerna som vi gör? Och vad kommer ni att berätta? Och på vilket sätt ljuger ni om oss? Och så här att hela journalistiken som profession, som yrke, har blivit på något sätt degraderad genom det här.
Men sen tänkte jag hoppa till det här med trakasserier, att det är ju hemskt intressant att egentligen det skulle vara intressant att veta hur vi egentligen påverkas av trakasserier. Jag har själv utsatts från mordhot till det att obekanta människor, jag vet inte vem, har gått i mitt hem i Ryssland otaliga gånger och ställt till olika spratt där, bland annat bytt ut socker i min sockerburk mot salt eller låst min toalettdörr så att den har varit låst när jag har kommit hem från en resa eller ställt mig däcka klockan och ringa mitt i natten eller lämna en Rysslands flagga under mitt matsalsbord och allt möjligt sånt här som har hänt under årens lopp oändligt många gånger. Och jag har funderat mycket på det att jag hävdar ju förstås själv att det här påverkar mig inte, men kan jag faktiskt veta det? Kan jag veta det att särskilt under perioder i mitt liv när jag annars har varit svag, så har jag nog blivit väldigt trött och tungsint av att uppleva allt det här. Och jag kan inte ärligt säga hur det här påverkar mig. Men sen också det här med att vi som reser omkring och rör oss på olika håll, så jag tror att alla har vi blivit gripna av polis. Vi har blivit utsatta för förhör. Vårt material alltså vi har blivit tvungna att radera vårt material om vi inte har lyckats gömma det. Vi har, alltså det här är ju dagligt att man råkar ut för att man måste visa upp sina krediteringar, man måste identifiera sig, man måste förklara vad man gör. Man liksom hindras i arbete hela tiden. Och det är klart att det också påverkar oss i längden och man blir irriterad och man blir för snabb, särskilt. Alltså nu talar jag igen som tv-journalist, för det är ju det absolut värsta när man kommer ut med tv-kameran. Då kan man på inget sätt gömma sig för poliser eller säkerhetstjänstgubbar eller olika typer av beväpnade vakter eller vem det nu vara må. Så då blir man sån att man försöker snabbt få till stånd det man vill ha, få det material man vill ha, vilket gör att journalistiken lider. Man borde kunna ge mera tid åt de människor man träffar och intervjuar. Ja, det är hemskt. Jag tror inte, Kerstin, att den breda allmänheten vet det här. Jag tycker att vi kanske journalister borde vara bättre på att också berätta om vårt jobb, vad det handlar om också för oss finländska journalister och vad vi hamnar utsätta oss för. Ja, Kerstin, vill du kommentera? Ja, jag vill komma med en replik och säga varför jag väldigt sällan har berättat om det här och under många år överhuvudtaget inte berättat om det. För att jag tycker att det blir väldigt haltande och feldimensionerat om jag som privilegierad västerländsk journalist börjar vitt och brett berätta om det som händer mig. För att det är ändå småpotatis, det är verkligen bagateller jämfört med vad det händer de lokala journalisterna. Det är nog deras situation vi ska tala om och inte bli liksom något sådana här stora drama queens som kommer hem och berättar vilka umbärande vi måste utstå för att kunna sköta vårt jobb. Du har rätt där, men jag tycker ändå att på sätt och vis så måste också publiken veta att det finns det här hotet, eftersom precis som du sa att det påverkar journalistiken. På något plan måste vi ju kunna prata om det här, om den här frågan. Hur reagerar du, Gert, till exempel, till det här som Kerstin berättade? Ja, det är en diskussion om huruvida det är bra att lyfta eller inte. Det finns ju inget svar på det, men det är klart att det måste ju diskuteras och debatteras och lyftas fram på olika sätt. Men det kan ju också spela de krafter i händerna som just hotar och hatar, det vill säga det är de som vinner på det. Men det är klart att det måste ju diskuteras och debatteras, det får vi ju inte vika ifrån. Men det måste göras på ett bra sätt och det finns ju inga slutgiltiga svar på hur det ska ske, men det är klart att det måste upp på bordet på något sätt. Åsa, vill du kort ännu säga någonting? Sen går vi över till chatten och Janne som kanske kan förbereda sig på att se alla frågor som har kommit in. Men Åsa. Jag vill väl kanske egentligen, och jag tycker det är kanske bra, det kommer in väldigt mycket på journalisternas roll och så, och det har man ju ett behov av att prata om också, men om jag ser det egentligen så vill jag att vi också tänker på det här, vad är det vi, om vi pratar om journalisternas roll, så vad är det vi skriver om, och de som då
köper eller publicerar eller väljer vad vi skriver om. Att vi låter då länder som Belarus var diktaturer sedan 1995 utan speciellt mycket uppmärksamhet. Gert var inne på att vi nu till exempel, nu har vi möjlighet kanske att uppmärksamma det som händer i Polen, andra europeiska länder som är eventuellt på väg på det här sluttande planet. Vi ska inte låta de här länderna få utvecklas negativt i tysthet. Det är liksom det, är det som är så viktigt. Att Belarus är bara ett av många länder som var underbevakat. Och det finns så många länder där det här händer, där det här kommer att hända. Och att om det är någonting som jag skulle vilja lyfta, det är att vi har alldeles för litet bevakningsspann. Och då pratar jag inte om Kerstin, jag, Gert och Ingrid. Alltså vi är många som vi försöker, men vi kan inte styra det. Det ska vi inte heller. Men den här tron att svenskar och finländare, de är bara intresserade av USA liksom i 4 månader. Nej, det tror inte jag. Det är att underskatta liksom vad. Och sen är det också ett intresse för det. Intresse, vi pratade ju med, tidigare idag med journaliststuderande i Helsingfors. Och på en timme så kunde vi liksom enas om att vi hade lärt oss mer om Belarus tillsammans. Den här kunskapen ökar ju också intresset. Alltså vi undervärderar folks naturliga nyfikenhet på andra platser, människor och kulturer. Och då, när vi liksom avskärmar oss från andra länder så bäddar vi kanske för fler sådana här vita fläckar på kartan. Men och ja, det brukar vara män som Lukashenko kan agera på i tysthet nästan. Men nu, Janne, vilka frågor har kommit i chatten? Jo, tack Ingrid, och jag vill på Hanna Holmens vägnar tacka dig Ingrid och också ni talarna här för det här initiativet att ordna det här samtalet. Det känns bra för Kulturfonden för Sverige och Finland som är huvudman för Hanna Holmen, Kulturcentrum för Sverige och Finland, och som också är då finansiär av en stor mängd bilaterala samarbetsinitiativ, och att fonden också understöder den här universitetskursen som det här webbinariet ingår i. Jo, men nu till frågor. Vi har fått en handfull initierade frågor här från publiken. Markus Karlsten frågar, hur ser det ut med asylrätten för belarusier i Sverige och Finland nu? Han hänvisar till ett fall då asylsökande belarusier fanns kvar på Sveriges ambassad i Minsk, som SR rapporterade här för en tid sedan. Men vad gäller det i allmänhet? Och är det annorlunda för journalister eventuellt? En vanliga medborgare, så att säga. Det är hans fråga till er alla. Kan Åsa svara på den? Och jag hoppades att du skulle ge den till Gert. Jag kan säga så här. Nej, jag tror i det här, så det är inte annorlunda för journalister. Man gör ju en helhetsbedömning. Men jag ska säga att jag kan inte svara på detta. Mig veteligen, och då får ni verkligen ta det så. Jag känner inte till någon belarusier som har fått asyl nu på senare tid. Och det behöver inte betyda att det inte har hänt, men jag vet inte. Så jag vet inte om det är någon annan som är bättre lämpad på att svara på. Jag vet faktiskt inte. Vågar någon annan svara? Det kan ju i publiken finnas någon som har ett svar till det här. Janne, är det möjligt då att den personen kan svara? Jo, naturligtvis. Skriv gärna här i chatten och om någon har insikter i det här. Samtidigt tar jag och passar på och klistrar in här i chattrutan några tips, lästips, källor från Gert som han hänvisar till här också medan han pratar, så ni i publiken kan klicka in er. Här är länkar just till Journalistförbundet och så. Får jag bara lägga till en sak där? Jag är personligen väldigt nyfiken på svaret här, därför att jag har ju då kontakt med oberoende journalister som jag tror skulle under en snar framtid behöva lämna landet eller söka politisk asyl. Så att, jag vill också gärna ha del av svaret. Ja. Och jag vet inte för Finlands del, alltså om det här råkar finnas nu någon som känner till den finska situationen, så skriv i chatten så kan ni berätta. För jag vet som sagt inte heller vad läget är. Vet Gert eller Kerstin?
Nej, jag bara tänkte att det är väl Dublinförordningen som gäller, liksom att de kommer till andra länder än Sverige först och det är där de ska söka asyl då. Jag vet inte, men jag tänker det är ju den ordningen som gäller för migrationen inom EU då. Så att jag tänker att en belarusisk medborgare kommer då till ett annat EU-land först och där blir man tvungen att söka asyl då. Men det är bara en reflektion. Kanske vi går vidare. Alltså, vi vet ju med oss att många flyr hela tiden Belarus och kommer in till Polen. Och vi har en, ska vi säga, brain drain. Alltså att det kommer ut människor från Belarus nu som aldrig tidigare. Tyvärr så är det så. Ja, Janne, går vi vidare till nästa fråga? Ingen har meddelat. Ingen har kommenterat det här asylfrågan här i publiken, så vi tar följande publikfråga. Det är Mikael Sjövall som ställer en fråga till er alla här i panelen. EU verkar nöja sig med att fördöma och oja sig över det som händer i Belarus. Men de hårda sanktionerna låter vänta på sig. Varför, undrar han. Vem vågar gissa? Kerstin, vågar du? Ja, jag behöver egentligen inte gissa. Vi vet alla vad det beror på. Det finns alltid intressen som det här vill ägna sig åt handel med vissa länder. Och det finns länder inom EU till exempel som inte vill fördöma Belarus. Det finns alltid politiska övervägningar som påverkar det här. Jag vill gärna plocka fram här att för min egen del så tycker jag att nu vore det dags att till exempel införa flygförbud. I och med att den belarusiska staten har kapat ett plan och kidnappat en person ombord på planet, så borde vi helt enkelt inom EU meddela att nu tar vi inte emot några belarusiska plan i vårt luftrum. Det skulle till exempel kväva trafiken mellan Minsk och Helsingfors. Och heller inte själva, alltså de europeiska flygbolagen borde helt enkelt låta bli att flyga till Minsk. Ja, jag såg också det här att det belarusiska flygbolaget inte skulle tillåtas på europeiska flygplatser. Det såg jag i mina sociala medier här idag, att det var ett sånt förslag. Åsa? Man skulle ju också kunna säga som follow the money. Vi har ju i den svenska TV-programmet Kalla fakta också sett hur den svenska staten liksom stöttat affärer med belarusiska företag som är statliga. Det är alltså pengar som kommer till den belarusiska staten. Flera oberoende journalister har också, från Belarus har också uppmanat mig och svenska journalister att uppmärksamma våra svenska medier på att det finns många svenska företag som gör affärer med belarusiska företag, och det gagnar makten i Belarus, och vi vet att makten har lättare att behålla makten när ekonomin i landet är bra. Så ja, jag tror att det kan handla om pengar, va, som gör att man inte verkligen gör mer allvar. Men sen kan det också handla om man nu ska vara mer snäll. De kanske inte vet vad de ska göra, och det kan man ju kanske eventuellt förstå. Men politik är ju att både vilja och våga, och då kanske det är dags att vilja och våga. Gert? Jag har bara tänkt på att jag såg en notis så sent som i förra veckan just att Ann Linde kritiseras just för att svenska staten har varit inblandad nu, alltså med handelskontrakt med Belarus. Jag kan ingen närmare om det där, men jag såg att det är en väldigt aktuell fråga. Det var så sent som i förra veckan som det var upp i svenska medier. Vi går kanske vidare, men det här är någonting som jag tycker att vi skulle också kunna skriva i Finland mer om, att hur företagen skulle kunna ta ett större ansvar. Jo, här är en intressant och aktuell fråga om onlinejournalistiken i Belarus och censur då. Hur begränsas den genom tillgång till nätet eller dålig tillgång till nätet, och olika hur stör man de här oberoende journalisterna över nätet? Ja, det är förlåt. Jag trodde du nickade på mig. Ja, men som Tut.by, där har man helt enkelt stängt av. Alltså,
de har inte tillgång till att publicera sina onlinejournalistik längre. Det var det som hände då 18 maj. Så det är ett sätt att man stänger, man begränsar, precis som frågeställaren säger, att man begränsar tillgången till nätet. Men sen kan man ju också störa på andra sätt genom att då göra husrannsakan i personalen och privata bostäder och kontor, beslagta material. Och letar man tillräckligt mycket så kan man hitta brott i en diktatur, därför att man bestämmer själv vad som är ett brott, helt enkelt. Så att det är ju ganska lätt att gripa personer då. Men man kan helt enkelt stänga av tillgången till nätet. Det är det som har hänt. Det som jag kanske skulle kunna tillägga här, att den här IT-sektorn har ju varit väldigt stor i Belarus, och de har haft just många speltillverkare och sånt här som har funnits där, och det har bringat in mycket pengar också. Men nu ser det ju väldigt dåligt ut, att det här, just de här IT-sektorn är nu också under lupp, och många flyttar utomlands, att det ser väldigt dåligt ut. Och det som vi diskuterade med studenterna i här just innan det här mötet, så var just med Alina Belskaya, så sa hon att, alltså jag kanske inte helt förstod hela vidden av det, men att också på Telegram, de här Telegram-kanalerna, som alltså ett sånt socialt medium som borde vara enkrypterat, men problemet är ändå att regimen vet vem som använder Telegram, eller hon förklarar det här på något vis, kanske någon annan kan få förklara det bättre, men att de ändå nog har sina sätt, så att det är inte säkert nu på Telegram heller. Hoppas vi svarar lite på frågan. Man kan sätta tilläggsfrågor, men Janne, vi går vidare. Vi har ganska många frågor där, va? Ja, en till fråga faktiskt som har med det här tillgång till nätet och oberoende journalistik att göra. Mika Sjöva frågar att borde EU eller Norden stödja oberoende belarusiska exilmedier i stil med det upplägg som har använts för den oberoende ryska webbtidningen Medusa, som har sitt säte i Riga i Lettland. Jag är inte helt säker på hur upplägget är, men stöd till oberoende belarusiska exilmedier, det säger jag definitivt ja på den. Jag vet inte exakt hur det ser ut för Medusa. Men vi har ju exilmedier, till exempel. Vi har ju den oberoende tv-kanalen Belsat som sänds från Polen. Det är ju ett sätt att man har helt enkelt en kanal som ligger utanför. Men vi har ju fortfarande problematiken med att de som då finns i Belarus och levererar material, att de då är icke-journalister, och vi har fortfarande problematiken, det som Kerstin har pratat om också, de som man intervjuar, vilken risk sätter man dem i? Så att, men det går ju att hitta sätt att rapportera, naturligtvis. Just precis nu i minuterna borde den här, de vara inför rätta igen, våra vänner, idag precis i Belarus, och jag var i kontakt med den ena av de här Belsat-journalisterna som ännu verkar i Belarus, och han verkar nu som han verkar, en sån där glad kille ännu idag morse, fast han skulle vara inför rätta just nu, så vi får se hur det går, vi håller tummarna. Vi går vidare, nästa fråga. Henrika Siljakku-Stickanen frågar att om ni i panelen har exempel på att reaktioner i väst haft effekt på ledarna i Ryssland eller Belarus? Kerstin? Ännu för en vecka sedan skulle jag ha sagt nej, eller för drygt en vecka sedan skulle jag ha sagt nej, och att det är struntprat och det har ingen funktion. Men sen jag läste Chatham House rapport om hur vi uppfattar de ryska myterna, så har jag lite ändrat åsikt och börjat tänka mig att det faktiskt kan vara så som Chatham House skriver, att utan de sanktioner som EU och USA bland andra har påfört, nu talar jag uttryckligen om Ryssland, så kanske läget bland annat här i Ukraina skulle vara ett annat. Kanske Ryssland skulle ha erövrat ytterligare områden i Ukraina
utan sanktionerna. Så att det är väldigt svårt att säga i hur hög grad det påverkar. Sen måste man komma ihåg att sanktioner är väldigt långsamt verkande instrument, att det kan hända att följderna av sanktionerna syns först efter en längre tid när de verkligen har påverkat ekonomin. Åsa. Ja, och frågeställaren då, Enrika, säger också, har ni exempel på reaktioner i väst? Och det är inte bara sanktioner utan reaktioner. Vi har i alla fall fått beskrivet att det som jag kanske initialt trodde var lite mer meningslöst, liksom det här, vi har skrivit sådana uttalande, stöduttalande och så till journalister. Där vet vi att det har haft en effekt på så sätt att de utsatta personerna i Belarus har känt och upplevt att när det har blivit tydligt för ledarna i Belarus att väst har sett dem, då har de fått en större trygghet. Jag säger inte att det är så, men det är i alla fall de signalerna vi har fått, att det, då har man en större trygghet. Sen märker vi då, eftersom jag har anonymiserat, jag nämner inte namn och bilder, nu är läget så annorlunda, men så var det i alla fall fram till för ett halvår sedan ungefär. Kerstin. Ja, jag håller med om att just det här med åsiktsuttryck och stöduttryck utomlands ifrån kan påverka väldigt många som sitter fängslade till exempel. Och samtidigt så tycker jag att det är fruktansvärt upprörande att det är så. Alltså, det är så in i själen ruttet att människors rättsliga situation eller deras rättssäkerhet beror på hur många utlänningar som viftar med flaggor och säger att släpp den här människan eller tortera inte ihjäl den här människan just nu idag. Det är någonting som gör mig helt spyfärdig, för att jag tycker att det är så upprörande att jag vet att i Belarus till exempel, så nu när den här journalisten vars namn jag inte nu kommer ihåg greps igår, så talar man om att han kan utsättas för dödsstraff. Belarus genomför dödsstraff ett par, tre varje år. Det gäller helt vanliga människor, det kan vara precis vem som helst, det behöver inte vara någon publikfigur, det behöver inte vara någon journalist, det behöver inte vara någon som följs på något sätt. De anhöriga får inte veta när den här personen kommer att mördas, de får inte veta var kvarlevorna finns, de får inte begrava sin dödade, mördade anhöriga. De får en påse med personens kläder och de får tillhörigheter som man har haft i fängelse. Det är så fruktansvärt orättvist att reaktioner utomlands ifrån påverkar hur människor har möjlighet att ens överleva i fängelse. En replik på det, Kerstin. Det mest upprörande är ju kanske i så fall att jag respekterar att man kanske inte vågar, men att de belarusiska demokratikämparna i Belarus, de har ju varit väldigt ensamma även i Belarus. Så demokratirörelsen har ju varit väldigt liten. Och att om man nu, det är lätt att sitta här i en demokrati och säga så, men den stora majoriteten har ju inte protesterat mot Lukashenka, mot dödsstraff, mot någonting. Alltså hade de gjort det så hade vi ju inte behövt kanske ha det här seminariet liksom. Så om man nu ska kritisera, då är det ju kanske den tysta majoriteten. Sen vet vi inte hur vi hade agerat i den situationen. Det är så, man ska väl vara försiktig att döma, sa jag till mig själv. Jag menar inte att någon annan gjorde det. Fast det var ju inte kanske så tysta efter presidentvalet. Så det är ju någonting som har hänt där då, tycker jag. Precis, men det här är ju inte första presidentvalet som är manipulerat. Alltså det är redan 1995, som sagt, så manipulerades den första folkomröstningen när man bland annat bytte flagga till den flaggan som var då mer lik den som fanns under Sovjetunionen. Alltså det här har ju manipulerat så många val, det är så många oppositionspolitiker som har fängslats. Alltså det här är inget nytt. 2020 så började folk protestera, men jag kan säga att situationen har varit väldigt, väldigt illa under väldigt många år. Och många har varit tysta i Belarus också. Den här gårdagens incident var ju, tycker jag,
extremt hemsk för att den här Roman Protasevich, som han då heter, det är svårt namn för mig också, den här bloggaren, så han var ju i exil. Han skulle, jag menar, vi EU-medborgare är inte skyddade, visar det här ju på. Att vi, bara för att han flög från Aten till Vilnius, så kan han bli gripen av regimen i Belarus. Så då är vi ju inte trygga, vi här i EU heller. Nåja, men Gert? Jag tänker, det här är ju väl internationella regler med luftrumskorridorer och sånt, så att det borde bli en stark internationell reaktion, för att det är inte bara att Belarus agerar i sitt eget område, utan man går in alltså i det internationella överenskommelser. Det tycker jag är mycket allvarligt, och det borde ju också bädda för att man skulle kunna göra en mycket hårdare reaktion från många, många håll alltså. Just för att det här åsidosätter inte bara vanlig lag och ordning som vi tycker i som är en nationell angelägenhet, utan det här är en internationell angelägenhet i allra högsta grad, som jag säger. Åsa vill ännu, sen går vi kanske vidare. Men kom jag bara säga just det med luftrum, så det är Ryanair är ju flygbolaget, och det var i alla fall det som jag läste från Ryanair. De nämnde de inte när de förklarade det vad som hade hänt, att två passagerare då hade liksom gripits i Minsk, utan det var som att allt blev bra, vi kom fram till slut ungefär, även om de inte uttryckte sig på det sättet. Så att jag tycker vi uppmanar till en bojkott på Ryanair också, när vi ändå håller på, inte för att jag bojkottade dem redan innan för de saknar kollektivavtal, men nu kan man också bojkotta dem därför att de inte ifrågasätter att två passagerare grips när de tvingas tillbaka. Så shame on you, Ryanair. Ja, absolut. Janne, har vi några frågor som anknyter till det här? Nej, faktiskt inte. Och just därför uppmuntrar jag nu publiken ännu att ställa frågor och kommentarer i chatten. Vi har några minuter på oss före Ingrid rundar av det här samtalet. Men jag ska passa på att tacka Gert-Peter Löcke i publiken. Han hittade en källa för information i den här asylfrågan i en tysk databas, och han och jag länkade den där i chatten, så ni kan ta och läsa där. Jättebra, tack. Vi kanske inte hinner gå in på det, men alla kan kolla själv vad det handlar om. Okej, så vi hade i princip gått igenom alla frågor från publiken just nu, var det så? Janne, hade vi alla frågor? Det var alla frågor, och Gert-Peter Löcke skriver här faktiskt att den här samma databasen finns också på engelska. Man kan välja språk där. Så. Om man föredrar engelska framom tyska. Då ska jag kunna gå tillbaka till panelisterna och spinna vidare lite på det här med de här problemen som vi lite tangerar här, att vi har trollfabriker, vi har någon slags självcensur. Finns det någonting, nu eftersom det här är ett samtal mellan Sverige och Finland, kan vi på något vis hjälpa varandra i Norden, stärka journalistiken här? Kan vi göra någonting tillsammans för att förbättra situationen? Vad tror ni? Gert börjar. Ja, det nordiska samarbetet kan vi ju definitivt stärka. Och om jag tittar på journalistnivå här, så finns det, som jag sa tidigare, tror jag, ett samarbete mellan journalistförbunden, men det finns också även på frilansnivå. Så att de kanalerna kan vi ju stärka. Och en fråga journalistiskt som vi borde stärka och rikta in oss på, så är det public service, som är en annan viktig del i det här, också i en belarusisk kontext, alltså. Vi ser vad som händer med public service runt om inom EU i Europa, och där är det en viktig motkraft som vi måste försvara, och det kan vi göra också på ett litet plan då, bland de nordiska länderna, även nationellt, men sen även vidare ut i EU och så vidare. Absolut, jag har varit själv med då i den här frilansnordiska, vi har en kommitté mellan de frilansorganisationerna under facken mellan de nordiska länderna. Men jo, vi stöder varandra där, men just i den här frågan så har det kanske inte varit något specifikt som vi har gjort just nu.
Har du Åsa något konkreta exempel vad det skulle kunna handla om? Fast jag tycker, jag får nog säga emot dig Ingrid, för att bland annat du och jag har ju träffats nästan varje vecka eller i stort sett online-mötet då, som, alltså, kan man säga att om det finns någon positiv effekt av corona, det är ju svårt att en pandemi skulle ha en positiv effekt, men man måste ändå säga att vi har lärt oss att ha möten digitalt, det har blivit naturligt, och den närhet som jag har känt med nordiska kollegor i Belarusfrågan, jag tror inte att vi hade känt den om det inte hade varit corona. Så, vi har ju då haft regelbundna möten, liksom löst sammansatta nätverk där vi plockar in gäster eller så, tänkande journalister som bara, vad tror du om detta? Och jag tycker att vi, ja, men det som det här seminariet, att Gert och jag är inbjudna hit och Kerstin och Ingrid, det här är ju en del av det, att vi någonstans har en gemensam, någorlunda gemensam bild av problematiken i Belarus, att det är en underrapporterad problematisk situation som gränsar till EU. Så jag tycker att vi gör saker tillsammans, och grunden för mig är det är ju det som det här frilansfackliga nätverket som vi har haft. Och jag vill betona också att jag då fick intresse för Belarus, det var ju också att jag träffade den här belarusiska fackföreningspersonen. En person kan göra skillnad, när man träffar rätt person så kan den prata rakt in i både, inte bara hjärnan utan i hjärtat, och väcka den här. Så att, vi måste värna inte bara det digitala samarbetet, men också att komma ihåg att bjuda in varandra till de här sammanhangen. Det är väldigt viktigt. Och... Ja, jag håller med. Vi tycker att göra saker. Absolut, i den här Belarus-frågan har vi verkligen, tycker jag, närmat varandra, och det har också varit en otrolig resa för mig, för jag visste ju faktiskt då nästan ingenting heller om Belarus. Okej, jag var kompis med Alina, men det hade varit så att säga dödläge där, att hon hade varit borta så länge redan också från sitt land, och det här online-möte har möjliggjort någonting helt otroligt egentligen, att vi träffas en gång i veckan. Jag har lärt känna de här oberoende journalisterna, och man kan lära känna varandra online. Det är konstigt, men jag känner med dem. Och, vad ska jag säga, att för vem som helst av er ute där i publiken nu, man kan alltså göra ganska mycket bara som en enskild person. Och jag tror de här belarusierna när de säger att det faktiskt har betydelse att vi visar någon slags solidaritet. Jag menar, fast vi inte vet så mycket, det är bara att vi lyssnar. Vi orkar lyssna på deras berättelser. Och det är ju verkligen, för mig är det otroligt spännande att höra det. Det är hemskt och det väcker nog känslor. Men jag menar, jag sitter ju här i mitt trygga rum. De är ju där. Så det är ju ingenting, men jag menar bara att de verkar ändå uppskatta det uppriktigt att vi lyssnar. Kerstin kanske ännu, det som jag ville komma till egentligen var nog också det här att om man upplever som journalist att man blir hotad eller att man själv har självcensur, kan man kanske få stöd av att bolla med andra journalister? Har du haft något, vad har du gjort Kerstin själv i de där situationerna? Du har inte velat gå ut i publiken och berätta så mycket om det, men hur har du istället tampas med de frågorna? För det första vill jag säga att jag vet inte om det handlar om självcensur eller om det går tvärtom, att man blir ännu mer liksom ivrig och bestämd och övertygad om att nu ska jag verkligen fortsätta med det här, eller om det gör att man drar sig tillbaka. Det här vågar jag inte säga. Jag säger bara att på något sätt måste det ha påverkats, men jag kan inte säga hur. För mig har det varit... hur har jag nu gjort? Alltså, när jag fick mitt första mordhot så sökte jag hjälp hos... Då jobbade jag på Yles Radio, sökte jag hjälp hos vår säkerhetsavdelning och fick veta att mannen som hotade mig, han var inte anonym, att han var jurist, och vår säkerhetsavdelning ansåg att eftersom han är jurist så vet han att man inte får mörda andra människor, så jag kan vara trygg.
Så efter det har jag inte vänt mig till någon säkerhetsavdelning, det kan jag lugnt säga. Medan jag jobbar i Moskva, jag har också jobbat, inte bara som journalist, jag har jobbat som kulturråd på Finlands ambassad och blev också då trakasserad. Då hade vi ett system där man helt enkelt meddelade till, det fanns en finsk polis som jobbade på ambassaden och som hade kontakt med FSB. Och så, när jag tyckte att jag hade fått allt för många påhälsningar hemma så kunde jag säga till den här polisen att kanske du säger till dina kollegor att de låter mig vara i freden tid. Och samma sak har jag gjort också efter det när jag tack vare det här jobbet fick veta att det finns den här möjligheten, så har jag ibland anmält till just till Moskva-ambassadens polis eller till någon annan tjänsteman där att nu är det på gång igen det här. Mest har jag kanske bara helt enkelt tänkt som så att det jag gör som journalist i de länder där jag jobbar så är på inget sätt olagligt. Jag gör ett hederligt, ärligt, öppet jobb och jag har ingenting, det finns liksom ingenting egentligen, man kan kritisera resultatet av mitt jobb eller säga att jag inte är tillräckligt skicklig eller fiffig eller vad som helst, men jag gör inga fel. Och då tycker jag att då fortsätter jag. Och det är klart att jag är mån om också att följa regler och mån om att aldrig i minsta situation till exempel börja betala en 100 rubel till någon för att få någonting igenom eller på något sätt liksom gå in i den här gråa ekonomin och den ruttna världen. Nu börjar klockan vara för mycket tror jag. Vill Janne säga att oss får vi någon minut till att avrunda? Jo, ni kan ta ett par minuter på er här ännu så. 16.33 finsk tid, 15.33 svensk tid kan vi runda av här. Två minuter, det har inte kommit någon extra fråga från panelen där. Nej, bra. Gert ville säga ännu på slutet. Jag vill bara säga just för att vi efterlyser någonting som görs och jag fick just en push-nyhet att den svenska transportstyrelsen säger undvik belarusisk luftrum och det är utifrån att flygsäkerhetsmyndigheten i Europa utreder nu det. Så det är ju i varje fall en reaktion då. Sen får vi se vad det blir utav det, men det är bra att det är en reaktion. Absolut. Då skulle jag vilja tacka er alla jättemycket och önska att vi kan fortsätta att hålla kontakt och att alla de som har lyssna på det här så kan alltid vara i kontakt också med mig om ni är intresserade att få mera information. Det är lätt att hitta mig på mitt namn på nätet. Åsa, vill du avrunda ännu med någonting? Vi ska tacka dig jättemycket för att du har presenterat den här Belarus situation. Det var mycket lärorikt. Jag vill verkligen tacka Hanna Holmen och Ingrid för att jag blev inbjuden hit och att Gert och Kerstin var med och ni som har varit med och lyssnat idag. Alltså, sen 2004 så jag kan säga att jag har inte upplevt att det har varit jättemånga som har varit så väldigt intresserade av Belarus. Och det kan man säga att om det är någonting som har varit positivt med de här reaktionerna som augusti 2020, det är att det är ju ett mycket större intresse och det märker vi på många olika sätt. Och säger också att man kan engagera sig på olika sätt. Jag gör ju det genom också föreningen Östgruppen som jag tycker har varit som är en förening som i många, många år har verkat för mänskliga rättigheter i Belarus. Men det kändes väldigt bra att det här seminariet var just idag efter den här veckan. Och jag hoppas att vi nästa gång kanske kan ses på Hanaholmen. Det skulle jag verkligen vilja. Så stort tack. Stort tack Åsa, stort tack till Gert och tack Janne för den här möjligheten. Då säger vi hej då och vi ses hoppeligen just det riktigt live också snart. Tack, hej. Hej då.